Här i den gamla altartavlan i Laos kyrka så har vi ju olika apostlar. Vi ser till exempel på ena sidan aposteln Jakob med sin pilgrimsmustel och sin stav. En ganska vanlig avbildning. Men precis närmast mig så ser vi en av Kristi lärjungar som sällan avbildas. Och det är Judas Iskariot. Och när man har avbildat honom i medeltida avbildningar, då är det så att då vill man att han ska stycka ut. Man vill att han ska skilja ut sig från de övriga. Så därför så är det så att Judas avbildas alltid rödhårig. Och det ser man även på den här bilden. Och dessutom så ska man tänka på färgen på Judas klädedräkt. Därför han har en gul dräkt på sig. Det är ingen av de andra som har. Och gula färgen, ja det är ju i medeltida symbolik så står det för den färg som betyder att svekfullt, att man är misstänkliggjord på något vis. Judar var ju tvungna att bära gul färg till exempel. Så att man avbildar Judas på det här viset, det gör ju också att han sticker ut och att han har den svekfulla gula färgen och sitt röda hår. Och sen håller han penningpungen med de här Judas pengarna som han får när han förrådar Jesus. När man läser det nya testamentet och berättelsen om Judas som förrådar Jesus så får man ju också tänka sig, eller jag brukar tänka på att på ett vis fick ju Judas den tuffaste rollen i den här berättelsen. Han var ju den som var tvungen att göra det allra svåraste. Han var den som förrådde Jesus. Och här i Laos kyrka så har han i alla fall fått vara med, men på ett väldigt speciellt vis. Judas Iskariot på altaruppsatsen i Laos kyrka.